Jag var väldigt nöjd som violinist och satsade fullt ut på det. Sen bara började hända saker. Plötsligt så anförtroddes jag med orkestern i Jakobstad och blev konstnärlig ledare för den. Och jag hade varit i Polen och studerat och tänkt att jag vill starta upp en stråkorkester för unga studerande i Svenskfinland, vilket då blev Vegelius Kammarstråkar, som vi startade med Helene Lindén Pons. Och sen på något sätt så var jag ju där då, framför orkestern, och började som violinist från konsertmästarpulten att leda så. Och märkte ganska snabbt att det går ju, men det skulle vara lättare att få det här att fungera om jag skulle stå framför orkestern. Klart att musiken är universell, och det är ju tack vare det som jag tycker att man klarar sig var man än landar. Att det är det som är utgångsläget. Och den språngbrädan använder jag ju mig av, att jag går bara helt och fokuserar på musiken. Och så struntar jag i. Det är ju ingen idé att jag som dirigent går omkring och funderar på att finns det nu folk i orkestern som tycker att de inte vill lyda vad en yngre kvinna säger åt dem. Det är klart att det finns sådana. Och så märker jag ibland var de är. Och så ignorerar jag det så där lite diplomatiskt och försöker bara få dem med via musiken. Jag är väldigt fascinerad av den här psykologin runt en orkester. Jag har märkt att det är tudelat för mig, det där intresset. Att musiken är det där starka, men sen är det helt fantastiskt att gå framför en orkester och få dem att komma med på resan. Liksom. Det här att jag aldrig hinner bli trött på någonting. Det finns inte den där vardagen som börjar slita och nöta, och att man måste börja fundera att är jag nu verkligen där jag vill vara. Utan liksom, ena veckan kanske jag gör kammaropera med någon liten ensemble, och nästa vecka är det fullt stor symfoniorkester. Och det är hela tiden olika sorts musik, olika sorts besättningar. Det är ju fantastiskt. Jag gör allt från riktigt uruppföranden, den nyaste nya musiken, tillbaks till Mozart och Haydn. Det ryms otroligt mycket där. Och det finns ingen chans att jag någonsin skulle få en känsla av att jag börjar nu ha den här repertoaren på mina fem fingrar här. Att nu kan jag ju allt. Att nu är det trögt när de kommer tredje och fjärde gången, de där samma verken. Det är ju inte. Det finns ingen chans att jag skulle hinna lära mig så mycket som jag skulle vilja under en livstid.